välkomna hit till Löftets kapell i Nätra kyrka. Idag så firar vi webbgudstjänst på temat samhällsansvar. Och vi får tillsammans sjunga vår första psalm. Kristus är mitt ibland oss och i hans namn vill vi be. Gud, vår fader, påminn oss om vårt ansvar i samhället och världen. Ge oss vilja och förmåga att verka för bröd och arbete åt alla. För rättvisa, frihet och fred. I Jesu namn. Amen. Dagens textläsning är hämtad ifrån Romarbrevets 13:e kapitel, verserna 7-10. Ge alla vad ni är skyldiga dem, åt var och en det han ska ha. Skatt, tullar, respekt, vördnad. Stå inte i skuld till någon, utom i er kärlek till varandra. Ty den som älskar sin medmänniska har uppfyllt lagen. Buden, du ska inte begå äktenskapsbrott. Du ska inte dräpa. Du ska inte stjäla. Du ska inte ha begär. Och alla andra bud sammanfattas ju i ordet du ska älska din nästa som dig själv. Kärleken vållar inte din nästa något ont. Kärleken är alltså lagen i dess fullhet. Så lyder Bibelns ord. Gud, vi tackar dig.
Kyrkofadern Tertullianus beskrev att när de som inte var kristna tittade på de kristna, så var det de häpnades över hur mycket vi älskade varandra. Så redan sedan tidernas begynnelse för kyrkan så har det varit någonting som alltid har urskilt oss. Hur mycket vi älskar varandra, hur vi tar hand om varandra och hur vi är bröder och systrar i Jesus Kristus. När Jesus levde här på jorden så kan vi i evangelierna läsa om hur han var en samhällsdebattör av rang. För Jesus så var det viktigt att sträva efter människors lika värde. Han diskuterade därför gärna med makteliten, ifrågasatte normer och kämpade för att människor som hade det sämre skulle få det bättre. Han ville göra upp med orättvisor. Vi som kyrka är kallade att leva i hans efterföljd. Helt enkelt att vi ska göra som Jesus. Därför tänker jag att vårt samhällsansvar är precis som Paulus beskriver i dagens episteltext. Att älska varandra. Då uppfyller vi Kristi lag. Och hur gör vi det? Genom att ta hand om varandra. Att både i det lilla sträcka ut en hjälpande hand. Eller kanske som i det stora, när kyrkan lägger sig i samhällsfrågor. När vi har åsikter och gör vår röst hörd för att kämpa för det bättre samhället. Det Jesus gjorde, det var att han försökte breda ut Guds riket. För i Guds riket, det som kommer till oss en dag, där kommer allting vara rättvist. Där är ingen först eller sist, störst eller bäst, utan där är vi alla ett. Men Jesus ville att vi redan här och nu skulle börja kämpa för det här Guds riket, att breda ut det och att se till att alla människor får höra talas om att i Guds rike, där är vi bröder och systrar. Där älskar vi varandra precis som Gud älskar varandra. Och där får alla mat, bröd och lika rättigheter. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Och Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.